Ett. Två. Kör! De är igång till ledning nummer ett, Mary Mystic. Det var ett galopp för två, Evens Good Girl. Vi har där utvändigt också fyra, Caviar, Deimos, fem, Mr. Hill. Där finns också tre, Young Billion. Snabbast från tilläggsvolten, där har vi nummer 11, Farmens Kaliber. Invändigt finns Special Mystery nummer 6. På dennes utsida där finns nummer 5, Mr. Hill. Andra paret ut, tredje paret utvändigt, My Crazy Dream. Längre ner finns också nummer 12, Laurenti, på väg fram i spåren. Ser ut som om nummer 8, Winnie Frontline, är på väg. 500 meter, ett Mary Mystic öppnar på en 19,0. Då kommer fram i banan nummer 5, Mr. Hill. Vi har lite längre ner på innerspår. Även nummer 13, Listas Titanic, skuggas av 10. Basil Meras avslutar i andra. Det gör nummer 2, Evens Good Girl, 14, Prince Hills. Strax med 1300 meter kvar. Janne Sundell tränade ett. Mary Mystic leder. Har i ryggen Caviar Deimos fram där som första häst i andra. 5, Mr. Hill. Tredje paret invändigt. 11, Farmens Kaliber, har i sin rygg nummer 6, Special Mystery. Mary Mystic öppnar varvet på 18,9. Inga rörelser i kön. Farmens Kaliber byter ut tredje invändning mot andra paret utvändigt. När vi nu börjar slutvarvet, Mary Mystic, Caviar Deimos. Vi har där utvändigt Mr. Hill, Farmers Kaliber där invändigt, och som tredje Special Mystery, har i sin rygg Listas Titanic, som nu strax får en lucka med 800 meter kvar. Snabbt fram i spåren provar nummer 14, Prince Hills. Vi har invändigt också 10, Basil Meras, tar sats långt ner i kön, 8, Winnie Frontline. När Mary Mystic nu kommer upp till 1500 meter, då ligger tempot på 18,3. Snabbt fram i banan kommer nummer 13, Listas Titanic, som nu har fått bra sprutt under tassarna. När vi nu går in i slutsvängen, Mary Mystic får nu strax på utsidan 13, Listas Titanic. Caviar Deimos letar lucka där bakom, provar i spåren Prince Hills, men vi är i mitten av slutsvängen. Mary Mystic, Listas Titanic har lämnat de övriga. My Crazy Dream kommer ut i fjärde spår, men det är långt fram till den bortflyende duon Mary Mystic, Listas Titanic. Listas Titanic har kopplat lite grepp nu med 120 meter kvar. Mary Mystic vägrar dock att ge sig, så även kuskarna, men Ingvar Nyberg kopplar i grepp. Här kommer Special Mystery långt ut i banan. Listas Titanic. Här kommer att närma sig nummer 6. Special Mystery, det blir Holm. Listas Titanic.